Hep birlikte seyredelim. Svenska föreningens dansgrupp Karabag. Dansgruppen Karabag bildades i Stockholm den 1 september 2018. Karabag är ett ockuperat område av Azerbaijan. Tiotusentals barn var tvungna att fly från sina hem på grund av ockupationen. För att stödja dem bestämde dessa uppträdande barn att ge namn Karabag till sin grupp. Låt oss stå för fred för världens alla barn. Alkış. Bu ne dedim?